Nu har den sjätte upplagan av DreamHack Skellefteå dragit igång. Och det är väldigt laddade spelare som sitter framför skärmarna. Ja, det är riktigt grymt alltså. Är du taggad? Som fan alltså. Vad ska bli roligast i helgen? Gå med vänner och träffa folk man inte känner och prata med dem som lirar samma spel. Hur roligt är DreamHack? Ja, det måste ju vara en av årets höjdpunkter alltså. Men det är inte alla som är lika glada som Connor. Du, det såg ut som att du blev lite arg där. Ja, de fuskar. Men ska du ta ut det på din dator då? Ja, jag vet inte. Det blir ju på tangentbord och musen man slår. Hur många tangentbord förbrukar du på ett år? Ja, kanske 3. Ibland blir jag arg, slår man så flyger det knappar. Och så går det sönder. Och till sist ska vi tipsa om en ny dryck som håller dig vaken länge på DreamHack. I alla fall enligt Simon. Glöm Jolt Colan. Det här är den nya och heta drycken. Du, vad har du där för någonting? Pepper sauce. Grejsmojs. Och varför då? För att bli pigg. Det behövs kanske? Ja. Du har varit med förut, säger jag. Ja. Då lärde du dig att man behövde ha en sån där som du håller i handen med det. Ja. Ja, det är ju det. Får se när du tar en stänkare då. Jaha. Så sjukt där. Hur känns det nu? Uppiggande. Starkt. Törstig. The Duck Game HD här. Idag ska vi spela på my PvP server. Vänta. Jag har ganska mycket FPS faktiskt. Åh, oh, yes, en diamant igen. Va? Nej! Jo! Nej! Du har inte så lång speltid! 5 minuter! Nej! 5 minuter! Fem... Aj! Mamma är helt jävla dum i huvudet. Jag ska fan döda hon! Hej unge, nu ska du vakta Kitty här. Kitty, lek nu med kolla. Men gå, snälla. Så hell. Hon hade min speltid nu. Nej, din var ikväll i morse. Nej, du, det är min speltid! Nej! Jag räknar! Aj, vad gör du? Alfred! Aj! Video. Stäng man av? Hur fan stäng man av? Konrad! Man stänger på FNF10! Du får göra det, men hur fan? Gå sen! Jag ska spela! Nej! Bort! Ner dig! FNF10... Hej då för tacken. Men Tedde! Det finns ju tre här! Vad i helvete? Ja, här först ju. Så att vi kan bara hugga här ju. Ja. Här. Men Melvin! Melvin? Om inte det är Teador. Tedde! Mm. Har du mina diamond? Ja. Kanske. Jag kastar ut dem. Ha! Gej! Ha! Håll truten, Melvin! Damn! Teddy, jag måste slänga en
något i lådan. Oh my God. Melvin? Ja? Jag kan få en sak av dig då. För jag är inte helt full. Are you sure about that? Till vart tog du vägen? Teddy här borta. Hitta diamant. Teddy hitta diamond. Vad i helvete? Är det här borta vid mig är han. Melvin här borta. Teddy, Melvin kommer då. Gå hit bort där det ligger vatten, Melvin. Are you sure about that? Ta mina sår. Nej. Okej. Okay. Jag är boks i lägret. Diamondhjälm och så två zombiehuvuden och ett sånt här vanlig huvud. Kolla vad jag hittar. Jag kan ju åka det till det. För sent. Jag tar diamanten. Oh. Jag bara hittar. Åh guld! Gött. Kom ner hit nu. Men jag vill inte. Varför tror du? Vad? Kan jag få två diamond av dig? Nej, inte hacka! Are you sure about that? Men Tete! Vad? Du hackar ner mig! Om man har hackat. Okej, klara, färdiga, gå. Och jag är 12! Fick du alla? Ja, jag är 12! Det ger jag fan i! Jag hade 3 och så nu har jag 12. Oj, oj, oj! Vad stod ni göra där för? Så här! Oops, förlåt. Det var inte jag, Nial! Are you sure about that? Nial? Ja! Var det jag? Det var Tedde! Jag vet fan. Kör! Okej, okay, det här är så många diamanter det här är. 20? Mer. 64? 45. Okej. Okay. Nu kör vi. Men vart är du då? Jag kastar ju bara ut dem här. Överallt kastar ut dem. Ja! 49! Åh oh, jävlar! Jag har bara 11! Är det så jävla svårt att fatta? Det ger jag fan i! Ge dig! Men ge dig då! Ge dig då! Du är för fan på datorn, din jävla idiot! Ha! Nu jävlar. Nej, det är för fan du slog på jävla datorn. Det är konstigt. Vadå då? Nu kommer du inte åt grejerna där inne. Tata roll it down and dance!
Men ge mig då! It's only a game. Why you have to be mad? Ska jag gå in? Ja, nu går det här huset sönder i alla fall. Det var ingen idé att gå in då, eller? Men! Ja, men! Jag ska gå in! Men! Men! Hallå, vad händer? Släng inte dina hörlurar! Nu vill jag stänga av datorn! Nej! Ну ты вообще не случится никогда. Да я хочу тут кое-что сделать, подожди. Саша. Баба, ради бога, подожди. Ничего делать не надо, надо, надо выключить. Надо выключить. Нет. Да. Нет. На обмеження со шкурой ахуя протесту. Выключай. Нет. И не кричи, пожалуйста. Достала. Не кричи. Я выключу. Значит, я выключаю. Ба. Значит, я сейчас выключаю. Баба, я хочу тут только почитать. Не выключить. Баба, не выключить. Я хочу почитать и все, и выключу. Ну тут вот это надо почитать. Я сейчас выключу. Мама, да выслушай. Какая же ты дура. Посмотри на дура, чтоб ты сдохла.